får man satsa allt här första 5 minuterna för att få till en kvittering. Och det ska bli intressant att se om Djurgården kan försvara sig. Stefan Falk är för HV där och jobbar i sarghörnet för hjälp av Örnskog också. Det är alltså Stefan Falk, Örnskog och Johan Forsander som möter glamourkedjan just nu för Djurgården. Med målskytten Kjellberg lägger in framför mål. Kärnqvist, backen, håller kvar pucken i anfallszon. Kjellberg passar fel. 2-2 läge, trötta HV-spelare dock som har varit inne länge. Forsander junioren går på knäna. Öberg släpper det. Och på väg igenom där faktiskt Johan Forsander. Han var också lite trött så att han föll väl lite väl lätt för att domaren skulle gå på ett. Udalén och Husko och Jerry Persson på isen för HD. Niklas Falk finner passningsspelaren. Slår en pass i blindo den här gången. Daniel Kärnqvist finns mästare med Jokerit förra säsongen. Blivande storback. HV-spelarna. Två offensiva uppdrag. Så här är upptakten av tredje perioden. Djurgården får slå en icing puck. Så här tillbakadraget kan hemmakillarna inte uppträda. Djurgården! En ganska väntad inledning på perioden. Mikael Magnusson, en av Djurgårdens bästa backar den här säsongen. Här var Forsanders genombrottsförsök mot Magnusson. Den femman som är inne för Djurgården nu är väl den svagaste länken i Djurgården. Den med de här på isen som HV ska sätta in sina bästa om de har en chans. Men det är ju inte Sune som får sista bytet när Djurgården är hemma lag. Nej, precis. Det är Lillis Lund som kan matcha och coacha efter eget huvud. Kjell Berglund, Marcus Nilsson och Marcus Mattiasson, Djurgårds tredje kedja. Så var det en Bengt-Åke-tekning igen. Ja. Får inte sparka pucken. Tekning. HV-klacken har inte gett upp. Nästan samma härliga stämning som i Rosenlundshallen. Där det ju är Sveriges bästa tryck. I alla fall nu när det har varit slutspelshockey. Ja, utsålt i Rosenlundshallen. Det är bland det bästa man kan uppleva i Sverige. Nu är Söderström långt ute när den riktigt runt från Ekelund. Och Söderström räddar med ryggen mot mål. Det är Belov som står och försöker styra in pucken. Söderström har tur, han är överspelad där. Ja, men om de inte tog på Belovs skridsko så att det hade nog kanske blivit bortom. Det är bra HV-inledning av den tredje perioden. Och vi är fulla av beundran för det här laget. Ronny Pettersson blir av med pucken, då blir det så här farligt. Ekelund. Ja, det var skridskor inblandade där, va? Ja, mycket tappert HV. Jag full av beundran för deras arbetsinsats. Se om det räcker till en kvittering. Tredje kedjan fortfarande inne för HV71. Medan Djurgården har glamourpojkarna. Bra passning från Kjellberg till Fredrik Lindqvist som minsann kan leta smarta passningar. Lindqvist tvingas ut i mitten. Gör nog. Micke Johansson i samarbete med Kjellberg. Ingen offside. Lindqvist är fri framför mål. Thomas Johansson håller spelet fint igång nere i HV-zonen nu. Det är ju Sveriges bästa kedja som är inne. 128 poäng tillsammans i grundserien. Micke Magnusson inne igen.
får applåder när han tacklar om full HV-backen Ram. Fina dribblingar av Putte Eriksson som kommer loss. Ram hinner inte med. Putte håller pucken ända till han blir upphakad. Putte igen, försöker en tunnel på Ram. Viktorsson. Bra passat till Fall och Putte Eriksson. Rakt i plocken på attack. Djurgården är bra att rulla ur hörnen och skapa målchanser. De är väldigt duktiga på att screena eller interfera inom lagens ramar. Och släpper man ut Putte Eriksson och Viktorsson och grabbarna från hörnen så är de oerhört farliga. Putte gör bort två man. Och det är Taco som klarar det där på egen hand. Micke Magnusson är väl inte världens skickligaste spelare med pucken. Var han bättre på såna här grejer. Riktig hopptackling. Fin styrning. Och nu är det öppet för Husko som ändå väljer att vända om. Alldeles fri Daniel Johansson. Kan han få passningen? Söderström simmar. Och har inte alls koll på pucken. Den ligger faktiskt fri. Söderström ligger i målburen. Ja, återigen är det Challes femma som har problemat. Mot Husko, Dahlén och kompani. Dahlén tacklas av Ronny Pettersson. Framför mål finns Husko. Och Marcus Mattiasson, ersättaren för Håkansson, får inte bort pucken. Husko skjuter istället. Stoppar på Kenholt. Två mot en läge för Djurgården. Ronny Pettersson har Mattiasson med sig. Pettersson skjuter. Tack och räddar. Tack och tackar. Det var inte rätt killar som går två mot en för Djurgårdens del. Nu istället kanske för Micke Johansson får pucken av Nilsson, Marcus. Och det är en riktigt bra ishockeymatch vi bjuder på. Johansson, Micke försöker med en isare på returen. Trycker! Marcus Mattiasson från ditt gamla Timrå. In 3-1. Ja, vad händer om för vilja. Micke Johansson som gör hela förarbetet är ju väldigt kall. Och Sune Bergman börjar kanske misströsta nu. Marcus Mattiasson har bara gett. Micke Johansson kanske är också som är där och trycker in pucken och kanske då får sitt fjärde slutspelsmål. Vi får väl se. Ja, det stämmer nog bra. Jag tror tack och skäbla in pucken själv utan att Djurgården har tryckt på. Vi får se här. Micke Johansson skjuter. Det är omöjligt att se vem som är sist på pucken. Det spelar mindre roll. För det är ändå 3-1 för Djurgården. Ja, det var Micke Johansson som fick målet. Micke Johansson får målet. Vi intervjuar Marcus Mattiasson som också var där och rev och slet. 3-1 till Djurgården, Patrik. Marcus, Micke Johansson fick målet, men var inte du sist på pucken? Jag tyckte att jag var det. Jag slog där inne, men det spelade ingen roll vem som gjorde det. Huvudsaken fick 3-1. Är det klart nu? Nej. Inte klart. Nej, det är 5 minuter gångna bara av den sista. Ja, tredje perioden ska vi väl korrigera det till. Men nu är det uppförsbacke för härliga HV ändå. Utvisning blir faktiskt inte av det där när Fedotov lägger sig på Micke Johansson. Och flyttar man på målet, det är väl enda sättet, annars skulle 4-1 komma här. Och Roger Öberg kan bara skratta åt forceringen. Ja, han gjorde nog rätt som inte tog en utvisning där. Det var bra tryck av Djurgården, men jag tror att HV var schyssta. Det där är inte så schysst. Någorlunda schyssta. Slutspelsschyssta. Fredrik Lindqvist håller och håller. Och Fedotov
trycker ner Micke Johansson. Det var nog med HV-utvisningar på ett tag nu. Lättare sagt än gjort det. Att hålla huvudet kyligt. I tredje perioden i en femte avgörande kvartsfinal. HV behöver ett mål nu. Ram. Ingen spelare orkar riktigt checka. HV ställer upp istället. Fin öppnande passning. Kommer Putte Eriksson. Och med fart Viktorsson som är nummer 10. Ja, jag är lite förvånad och även besviken på Viktorsson. Han har inte visat den glöda entusiasm jag trodde att han skulle ha efter avstängningen. Men kanske kommer. Kanske inte vågar tacklas längre. Publiksiffran är 10 793. Och då är det ju den bästa siffran hittills i slutspelet för Djurgården. Det började med 5000, fortsatte med 8900. Och nu är vi i alla fall över 10 000 strecket. Men det har låtit och känts som en fullsatt glob ikväll. Ja, det var en mycket bra hockeypublik. Som har tittat på en bra hockeymatch. Stefan Falk tillsammans med Stillman. Nu ger man bort pucken till Putte Eriksson. Det är inte så bra gjort. Marcus Nilsson är det inte. Det är Falk. Och det är snyggt Djurgårdsspel fast det är inga mål. Nej, Stillman rädda. Underbart Djurgårdsspel. Vi känner igen takterna från grundserien som gjorde hemmalaget till bäst i serien. Och HV har bara två backar som ska klara Djurgårdsattackerna hemåt nu. Taco får börja spela libero längre ut i banan. Ronny Pettersson, Djurgårdsbacken. Med en liten matchig uppåkning, dock inte lika effektiv som Luleåbacken brukar vara. Daniel Johansson, inne på isen för HV, landslagsdebutant i vintras, borta i Ryssland. Nummer 4 är Daniel Johansson, ja. Kommer till Petrasek. Och nu slänger HV-spelarna mest ner pucken i kortflanket. Och är inte tillräckligt rappa för att vara först på den heller. Icing från Djurgården. Icing. De orkar inte riktigt komma upp med laget och få checka. Utan Djurgården kan ta pucken de flesta gångerna HV skjuter in pucken. De har inte riktigt spelarmaterial att åka in med pucken som Djurgården har, som Lasse Falk trodde var Djurgårdens taktik, utan HV måste nog skjuta in pucken och jaga. Så här snurrade Djurgårdarna när HV-spelarna fick offra sig riktigt för att freda målet från en fjärde påhälsning i den här matchen. Patrik Englund tekar mot Niklas Falk. Micke Johansson tar pucken. Björn Nord. Två slutspelsmål den här säsongen. Fedotov. De slår bra passningar från sin egen försvarszon. HV-spelarna tappar två gubbar i offensiv zon. Det utnyttjar inte Micke Johansson den här gången. Tjernqvist. Belov. Fin på sina skridskor, många motspelare emot sig, Forsander. Niklas Ram ner till Forsander igen. JVM-spelaren i HV. Och Kjellberg. Ja,
Har med sig Lindqvist som lurar lite bakom. Ram bryter. Pettersson till Ken Holt med en dålig passning som inte blir icing i emellertid. Det har gått 9 minuter av tredje perioden. 3-1 till Djurgården. HV har pucken ganska mycket nu, men är inte just nu i alla fall speciellt vassa. Dahlén här. Crosspassning. Örnskog är före pucken in i anfallszonen också. Ja, Örnskog är väl den enda HV-forward som kan driva in pucken över blå utan att skjuta in den. Men han är tyvärr lite för ensam idag. Vi saknar Esa Keskinen. Ja, även Belov i toppform. Har kanske kunnat hitta på något individuellt. Oj, vad trött han är i Örnskog. Kom igen. Och till vågen fortsätter nu spelet i Globen när det ånyo är en offside. Offside. Härlig slutspelsstämning ikväll. Till och med Nordmark är uppe och praktiserar vågen trots sin höftskada. Han vill hålla igång kroppen, Robban. Och han gillar att träna. Även på fritiden. Han älskar att träna. Han gör inget annat. Och han kan väl vara tillbaka. Kanske inte på torsdag, en eventuell semifinal. Men lite senare i sådana fall. Ja, Djurgården kommer ju definitivt att ha glädje av Robert Nordmark. Kanske är den femma som är inne på isen nu med Challes femma. Ken Holt eller Pettersson kanske får kliva åt sidan om Robban kommer tillbaka. Ja, smidig är ju inte Robban, men vågen klarar han av ändå. Ja. Inte en enda utvisning än i tredje perioden. Halva har gått nu. Dålig passning av Ken Holt för att reda ut det där själv. Det är HV-spelare runt kassen. Dahlén. Ken Holt. Och det är så snyggt! Ett riktigt snyggt mål. Jerry Persson gör den där fullträffen på Dahléns... Gör det där målet på Dahléns passning som krävs för att vi ska få dramatiska sista 10 minuter i Globen. Dahlén ligger bakom allt efter att Ken Holt har kablat. Ja, Ken Holt ligger bakom allt, tänkte jag säga. De hade en avvaktande utvisning på Ken Holt också, så att målet kunde spela 6-5. Mycket bra spel av Dahlén. Jack. Jerry Persson. Fast från nummer 22, Ulf Dahlén. Det är ett oacceptabelt misstag av Ken Holt. Här är det avvaktande utvisning. Och passningen till Jerry Persson från Dahlén är alldeles perfekt. Perssons andra slutspelsmål. Och visst är det dramatiskt nu i den här matchen. Det är vackert. Långt ifrån. Du är den som har sett mest taggad ut på bänken och alla HV-spelarna. Vad tror du är en chans nu? In med pucken i zon. Ja, det är halva perioden kvar och vi måste ändå spela tätt bak så inte de får ett mål till. Men sen måste vi ta varenda chans vi får. Komma djupt i deras zon och ligga på. Det är vår chans just nu. En skåning har fått liv i den här matchen. Jerry Persson från Tyringe, utkastad efter 6,5 år i Frölunda.
Och nu är Belov till och med på bettet. Pang, vilket skott. Ja, den här matchen har det mesta. Ja, mycket intressant hockeymatch. Långt ifrån avgjord än. Stefan Falk som kanske gör sin sista match nu om inte HV orkar resa sig en gång till. Just nu ser det taggat ut hos smålänningarna. Och visst, det är ju 9 minuter knappt kvar av den här matchen. Niklas Ram och Tjernqvist ut med pucken i Djurgårdsbåset. Sunes manskap vägrar att ge sig. Ja, det är beundransvärt arbetsinsats av HV. Mot ett på papperet mycket namnkunnigare Djurgårdslaget. Niklas Falk är Djurgårdens bästa tekare mot målskytten Persson från Skåne. Tjernqvist har också spelat i Skåne, nämligen i Rögle för ett par säsonger sedan. Bildar backpar med Magnusson just nu för Djurgården. Daniel Johansson, ytterligare en skåning faktiskt, med pucken. Örnskog till Johansson. Djurgårdarna lägger mest ner för att stå på rätt sida om pucken med samtliga 5 spelare i försvarsarbetet. Jerry Persson verkar pigg nu när han har gjort mål. Dahlén, Husko, Jerry Persson inne. Nord. Djurgårdarna på att pappla igen i egen zon. Kan bli kontring istället för Kjellberg sticker mot mål. Men Petra 6 står i vägen. Tack har en lång klubba som bryter det mesta. Sen är målburen rubban. Ur sitt läge. Djurgården vann de 2 matcherna i grundserien här. 5-0, 5-2. Men sen har det varit desto svettigare i Globen. Och priset tillfördes att alltså sitta på sin kod. Det är 37, rad 7 och stor nummer runt 34. Grattis till dig med din entrébiljett som finns bevis. Att HV skulle ge Djurgården sån här fight utan Esa Keskinen, det överraskade för mig faktiskt. I 2 matcher i rad? Ja. Fedotov. Fint HV-anfall. Belov. Får Ekelund sätta fart här. Hålls i lite av Ken Holt. En bra passning och det är backhandlyftning av Fedotov. Backen som stack på mål. Det blir utvisning på Challe Berglund eftersom Patrik Englund hålls fast och det ska bli en interference-utvisning för Djurgården. Och HV har en jättechans att kvittera i den här matchen. Det är otroligt. Ja, det är återigen den här femman, Challes femma som har problem i egen zon. Här åker Challe ut. Tiden är 13.04. Stefan Lund kan inte känna sig säker en enda sekund i den här matchen. Sune har något på gång. Det är Örnskog
Och det är Jerry Persson förstås. Och det är Stefan Falk inne för HV71 med Petrasek och Daniel Johansson på backplats. Självmål nästan. Kan Jerry Persson sticka rakt på mål? Det är nytt nedsläpp av det. Han fick ny fart efter målet, Jerry Persson. Ja, och det är allt. Hela laget fick ny fart efter målet. Och Djurgården uppträdde lite nervöst där, tycker jag. De slarvar med pucken i egen zon i flera tillfällen. Ja, det har ju tjatats i tre år nu. Tjatats i tre år om något som kallas kvartsfinalkrossa. Och nu har Djurgården fått en kraftig släng av det igen. Stefan Hörnskog mot Niklas Falk i en betydelsefull tekning. Det är mindre än 7 minuter kvar av den här matchen. Falk vinner tekningen till Viktorsson. Det är galet gjort och det är skott som täcks ut. Petra 6-puck nådde inte fram mot Söderström. Det ska Viktorsson vara mest tacksam för. Persson. Petra 6 stoppar pucken. Jerry Persson är där. Tillsammans med Örnskog. Tillbaka till Daniel Johansson. Jerry Persson. Det är trångt. Och fint jobbat av tuffa Viktor. Som inte fick byta. Han är kvar på isen. Husko har kommit in. För detta djurgårdaren. Jerry Persson. Och Örnskog. Persson har pucken till Petra. Säck tillbaka till Persson. Nu kan HV ställa upp Örnskog. Och det är bra spelat. Daniel Johansson. Och vi har en kvittering som är godkänd. Trots att Djurgårdsspelarna protesterar så sitter trean där och Lillis Lund ser ut att börja grina. Ja, det tar på ett ben, men jag tror det tar på en av Djurgårds backarna. Nej, det här är helt otroligt. Vi har 3-3 och just nu saddenläge i kvartsfinal 5. Djurgårdsspelarna har inte gett upp protesterna, men det är nog inte mycket att tjafsa om. Daniel Johansson kvitterar till 3-3. Djurgårdarna tror inte sina ögon. Vilken mardröm för dem. Kan vi få se vilket ben. Det tar på ett ben, men vilkens ben det är. Det har väl i och för sig kanske ingen betydelse. Ja. Är det Djurgården? Ja. Helt klart en Djurgårdsskridsko. 3-3 och vi vill ha en HV-förklaring. Det här är fantastiskt. Daniel, ett konstigt mål, men mål blev det i alla fall. Han uppfattar vad som hände. Jag får passa Örnskog och bara skjuta in den och det tar på en av deras spelare tror jag. Så att, och tur att han studsar in. Men jag tycker väl att vi får rätta på bra nu. Så. Vad har ni druckit för någonting här efter Djurgårdens tredje mål? Har ni fått ny far? Men vi vill vinna bara. Det är allt alltså. Sannerligen. Daniel Johanssons puck studsar in på Djurgårdsbacken Thomas Johanssons skridsko. Och 3-3 tar vi då. Roger Öberg gör en helt korrekt bedömning. Och det är skönt att kunna konstatera på våra reprisbilder. Ja, vi har ju den förmånen att du kan se reprisen. Det hade ju inte han, men han var ganska bestämd direkt. Så att... Han är säkrare än vad vi är. Definitivt. Micke Johansson illa ute. Och det är bara 5 minuter kvar. Sen har vi sudden death. Om det här skulle stå sig. Kjellberg sliter på. Hela tiden. Men Belov tar pucken. Och HV kan kontra. Oj, vilka fart han sätter. Den här Tishonov-tränade ryssen. Bra läge för Englund. Söderström långt ut till Englund. Håller på att göra mål. Söderström gör en kanonräddning. 2 gånger om. Han är så följsam. Nu ser Djurgården mycket tröttare ut helt plötsligt. Vad
Härligt att se när Belov växlade fart som värsta Maltsen. Vi ser en underbar ishockeymatch ikväll här i TV4. Ronny Pettersson backen sticker mot mål, men Falk håller pucken än så länge. Med ryggen mot HV-spelarna och djurgårdarna försöker passa sig framåt. Putte Eriksson till Pettersson och Tacko läser det också. Bra djurgårdsspel. En härlig hockeymatch. Slutspelets bästa match. Än så länge. Djurgårdsbacken med en fin möjlighet på Putte Erikssons passning. Det är bra av killen att lämna blålinjen för att få in en segerpuck. En förrätt AIK-are nu mer i HV71 var Patrik Englund som fick flera chanser mot Söderström. Här trodde jag det skulle bli mål. Örnskog lyfter ut pucken. 3:45 kvar innan omspolning och sadden om inget mål skulle falla. Petrasek som har vuxit fram den här säsongen till en riktigt stabil elitserieback. HV71s egen produkt. Men så är han också med tjeckiskt blod i kroppen efter sin fars flytt till Sverige. Nummer 2 i HV71, David Petrasek, matchens första målskytt. Inne på isen nu när det är trångt värre där nere i hörnan. Och det är tripping, en liten onödig utvisning. Thomas Johansson går omkull. Och Husko är just nu inte lycklig, för det var inte meningen. Det var ju en tripping ändå. Oj, vad onödigt. Ja, väldigt onödigt i anfallszon. Med bara 3 minuter kvar att spela så får Husko sätta sig där. Han är för het här. All right, publiken. Vi gäller att lyfta fram det bästa laget. Men Djurgården har inte gjort mål på 5-4 förut, så att det är väl ingenting som... Ja, de satte det ju faktiskt där med Dahlén. Stämmer bra det. När Dahlén satt, men annars har det ju inte hänt någon. Nu ska vi höra. Det är mycket folk som vi vinner i närkampen här nere. Jävla kvinn! Två in på mål. Jag ligger där och jag har mål. Det är viktigt att du kommer ner. Så att han kan ta den där jäveln som hoppar ner där. Den har chansen i första perioden att vinna nu. Så att du är beredd här. Han går upp där så går du ner med. Sista instruktioner till Daniel Johansson, HV-backen. Djurgårdarna kommer skjuta mycket. Och HV-killarna är kända för sin fruktansvärda press. Även med bara 4 man i boxplay alltså. De chansar lite HV-killarna. Frågan är om de orkar efter denna fruktansvärda holmgång. Jo, om tagit sig så här långt så orkar de säkert. Än en gång sparkar Kjalle tillbaka pucken på en tekning. Ulf Dahlén, kanske aktuell för NHL igen. Efter turen hemma i Sverige. Björn Ove. Varenda närkamp kan bli avgörande. Jätteskottläge från Johansson. Pucken når inte fram. Tack och sitter ner. Thomas Johansson. Kalle inne. Så vill Djurgårdsspelarna ha en till utvisning. Thomas Johansson är det som ska skjuta det här läget, så tar pucken på Kalle Berglund som står i vägen. Lindqvist med en svår passning. Det går Djurgårdarnas väg ändå.
1.20 kvar av utvisningen. Och det är Thomas Johansson som skjuter igång efter annan. Tack, vi klarar hela tiden. Ska HV greja det här? Svaret är nej! 4-3 till Djurgården. Ja, det är synd om HV som har gjort en fantastisk kämpainsats och kämpas in i matchen igen. Men vi får inte räkna bort dem än. Nej, det har jag gjort förut, så att jag får väl hålla mig lite lugnare nu. Kjelle Berglund gör 4-3 i powerplay. Men med så många bra powerplay så är det klart att det kommer mål. All right, Djurgårdspubliken. 2,5 minuter kvar. Nu gäller det att ligga på. Det var ju nära mål flera gånger om. Ja, det var nära mål hela tiden. Men till slut så styr väl Charlie in pucken upp i nättaket. Charlie står parkerad framför kassen. Men HV har ju verkligen inte haft varken tur eller domare med sig. Tveksam utvisning. Lindqvist skjuter, Challe styr enligt instruktionsboken. Ja, en tveksam utvisning bäddar ju för det här målet också. Det är mycket som inte har gått HVs väg. Men det är ju ändå en tripping, men ja. Ja, det är det, men en liten lätt tripping. Snart bara 2 minuter kvar och Taco får fundera på att börja lämna sin kasse. Och tänk, sen ska vi ha semifinallottning här i TV4 också. Det är inte alls omöjligt att vi får se ett HV powerplay här innan det är färdigt. 2 minuter av ordinarie matchtid. 2 minuter kvar nu. Men HV-spelarna måste erövra pucken först och främst. Dahlén och Husko är givetvis inne tillsammans med Jerry Persson. Underbar stämning nu i Globen. Anders Husko har pucken. HV-spelarna måste trycka fast den där nere hos Djurgårdarna. Och det är skott mot Söderström. Dahlén är inne, tack, och står fortfarande kvar. Nu får Sune Bergman kalla till sig sin keeper. Och det kommer bli tekning där. Timeout tror jag Sune vill ha. 1.16. Lägga upp taktiken för sista minuten. Jag tror Sune tog timeout efter målet faktiskt. Får se vad som händer. Ja, det blir väl någon timeout. Nej, jag tror Sune applåderade med taktiktavlan och domarens insats då vid efter förra målet faktiskt. Jag tror inte att det är timeout. Det är 1.16 kvar att spela minst. Det kan bli sudden death. Karitakko ska stå mellan stolparna, beredd att sticka. Om HV bara borrar ner pucken i Djurgårdszonen. Belov inne, Husko inne, Dahlén är givetvis inne. Örnskog inne, 4 forwards alltså för HV71. Plus Petrasek som alltså får istid i det här utsatta läget. Örnskog mot Niklas Falk i möjligtvis en matchavgörande tekning. Djurgårdarna vinner tekningen som vanligt när Niklas Falk är inblandad. Och nu sticker Tacko och nu har vi 6
HV-utespelare. En minut kvar av matchen. Belov försöker glida förbi Kjall. Där får han fall ner pucken. Och många HV-spelare stormar fram. Sex utespelare mot fem. Och det blir blockering av det där på blå linjen. 53 sekunder kvar på matchuret. Alldeles efter slutsignalen ska vi ha semifinallottning. Djurgården behåller samma fem killar inne på isen. Falk ska teka förstås. Han kommer säkert försöka teka framåt och trycka pucken utanför blå. Och Robert Nordmark står nere vid spelarbåsen och är engagerad åskådare just nu. Taco inne på isen. Han måste vara snabb som en sprinter när han ska ut i båsen. Örnskog mot Falk som vanligt i den där tekningen. Släpp pucken ut. Nu sticker Taco. Och sex HV-utespelare. Jerry Persson gör en misslyckad passning, men här stoppar Stillman i alla fall. Det är Jerry Persson igen. Pucken studsar svårt för spelarna nu. Dålig is. Sex utespelare mot fem. Och Stillman måste chansa för att gå upp. Stillman trippar sin motspelare. Och Kjellberg avgör det här! Skyttekungen i elitserien Kjellberg gör sitt 32:a mål och skickar ut tappra HV från slutspelet. Djurgården är i SM-semifinal efter en formidabel hockeyunderhållning i Globen. Ja, två fantastiska kämpainsatser från båda lagen. Fulla bundna för HV som inte gav upp ett ganska hopplöst 3-1 underläge. Och givetvis Djurgården som med sin tyngd avgör matchen. Till och med målvakten Söderström är ute och klappar om sina medkamrater. Kjellberg avgör det här, för det är bara 24 sekunder kvar när pucken studsar in i mål. Innan imorgon kan du köpa biljetter till semifinalen i Globens biljettkassa. Djurgården kommer få spela semifinal mot Modo eller Frölunda. Patrik med en skyttekung. Ja du Patrik, jag vet att du inte vill säga det, men nu är det väl ändå kört. Ja, ja det är det. Jag vågar säga det i det här läget. Vad hade du för tankar vid 3-3? Oj. Ja, det var lite kaos då. Du vet vad det är för dag idag va? Ja, det var St. Patrick's Day. Men det var också den gången, eller den dagen när vi vinner femte avgörande i kvarten. Se om HV kan orka med i alla fall anfall nu när Taco inte finns inne på isen nu heller. Det är sex HV-utespelare och det är 10 sekunder kvar av den här matchen. Och Djurgårdarna kan möjligtvis göra sexan också. Och det är lite förnedring när Putte Eriksson lägger in 6-3 för Djurgården med bara 5 sekunder kvar. Sune Bergman måste känna sig alldeles tom. Ja, det måste han känna.